Klockan är slagen. Välkomna till dagens fullmäktige möte. Ledamöter, ersättare, media och våra åhörare både på i lokalen och i webben. Ja, vi börjar med närvaroupprop. Jim Danielsson. Nej. Anna Enfeldt. Sylvia Samuelsson. Åsa Eriksson. Margareta Johansson. Eva Strömberg. Nomi Fronolin. Marita Hansson. Sylvia Sköne. Torsten Lundborg. Urban Lindström. Gunnel Jonsson. Birgitta Norrlänning. Andreas From. Pernilla Norberg. Tommy Danielsson. Karina Danielsson. Nej. Marcus Lind. Nej. Vivian Bäcklund. Peter Lindström. Nej. Birgitta Jonsson. Peter Danielsson. Stig Anders Hansson. Nej. Tord Dahlberg. Linnea Lindberg. Anders Westman. Ja. Brage Sundberg. Kurt-Olof Edström. Ulla Sundberg. Och Paul Eriksson. Ersättare Mikael Gavlin. Nej. Joakim Enerstedt. Nej. Berit Oderstorp. Nej. Lars-Olof Salbjörk. Nej. Frank Sköne. Hans Greger Jonsson. Nej. Rickard Östmark. Nej. Gudrun Lindberg. Nej. Roger Jakobsson. Emilia Söderström. Nej. Svante Söderqvist. Camilla Wikström. Nej. Ove Nordin. Joakim Uddeby. Nej. Sonja Wikman. Susanna Sekova. Nej. Ena Nordin. Nej. Och Anne Westman. Istället för Jim Danielsson, Frank Sköne, istället för Karina Danielsson, Roger Jakobsson, istället för Marcus Lind, Svante Söderqvist. Och istället för Peter Lindström så har vi Ove Nordin. Istället för Stig Anders Hansson, Sonja Wikman. Slut. Ja, då var uppropet avslutat. Då går vi till protokollets justering. Urban Lindström, varsågod. Gunnel Jonsson. Torsten Lundberg, varsågod. Anna Enfeldt.
Kan vi då välja Gunnar Jonsson och Anna Enfeldt att justera dagens protokoll? Så ja. Så går vi till fastställande av föredragningslistan och där utgår punkten 20. Eftersom interpellanten inte är närvarande så tycker jag inte det ärendet ska behandlas idag. Sen har vi fått in två frågor från Margareta Johansson. Det är lite formella fel i de här bägge två. Det är nämligen så att enkla frågor ska ställas till någon. Därför att den personen jämte frågeställaren är de enda som får delta i den diskussionen. Och här finns inte det med. Men jag godkänner ändå att den ena enkla frågan får ställas. Och den är den som handlar om covid, återsökning av medel. Den andra är mera, känns det som en verksamhetsfråga som handlar om diarieföring. Men pandemifrågan, återsökning av medel, får ställas och den kommer jag ta upp som sista punkt idag. Punkten 3, allmänhetens frågestund. Där har vi inga frågor från allmänheten så då går vi vidare till punkten 4, revidering av allmänna lokala ordningsföreskrifter. Vi har så att du läser. Här så föreslår kommunstyrelsen att anta reviderade. Reviderad allmänna lokala ordningsföreskrifter. Ordet är fritt. Margareta Johansson, varsågod. Grön. Nu kommer. Jag är en församling och presidium och åhörare. Det är mer en redaktionell sak som jag funderar på i det här dokumentet. Det är paragraf 16. Där pratar man om att det ska gälla hembygdsförområden. Område. Men vi har två områden i kommunen, så man kan väl skriva hembygdsområden. Tack. Ingen fler som vill yttra sig. Den enkla justeringen är vi ju klara över. Det borde vi göra. Det finns ju ett i Fredrika också. Kan vi då besluta enligt kommunstyrelsens förslag? Så ja. Nästa punkt, mobilitetsstöd som komplement till färdtjänstlag. Där föreslår kommunstyrelsen att införa mobilitetsstöd enligt lag 2014:132 i Åsele kommun. Ordet är fritt. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja, ja. Ärende 6. Handlingsplan POSOM. Där föreslår kommunstyrelsen att anta handlingsplanen. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Ja. Ärende 7, handlingsplan våld i nära relation, insatser enligt socialtjänstlagen. Kommun.
Socialstyrelsen föreslår att anta handlingsplan för våld i nära relationer. Beslutad av kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Svar ja. Ärende 8. Arkivreglementet för kommunalförbundet Lystkom. Där är förslaget från kommunstyrelsen att godkänna arkivreglementet för Lystkom. Beslutad av kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Svar ja. Ärende 9. Årsredovisning med revisionsberättelse för 2019, Samordningsförbundet Södra Lappland. Kommunstyrelsen föreslår att godkänna styrelsens förslag till årsredovisning för året 2019 och bevilja ansvarsfrihet för styrelsen för 2019 års verksamhet. Beslutad av kommunfullmäktige. Ja, det kanske vi ska ta. Jäv, upp med handen. Klara för beslut. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Svar ja. Ärende 10. Akademi Norr, ansvarsfrihet 2019. Även där då jäv. Kommunfullmäktige beredda att gå till beslut. Beslutar och kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Ta ja. Ärende 11. Budget och verksamhetsplan 2021 för kommunalförbundet Partnerskap Inland Akademi Norr. Det är lika bra vi frågar efter jäv där också då. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag att förslag till budget och verksamhetsplan 2021 bifalls. Ärende 12. Borgensförbindelse, regressavtal och avtal om medlemmars ansvar för Kommuninvest mot partsexponeringar avseende derivat. Det var en lång rubrik. Här har ju kommunstyrelsen föreslagit 4 att-satser och de är så långa, jag läser inte upp dem utan ni har dem på papper framför er. Men det är likt det har varit tidigare, det ska uppdateras egentligen efter med 10 års intervall. Beslutar och kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag i dessa 4 att-satser. Svar ja. Ärende 13. Insatskapital Kommuninvest. Här föreslår kommunstyrelsen att inte erlägga någon särskild insats i 2020. Margareta Johansson, varsågod. Jag har en fråga angående det här. Det framkommer inte någonstans i materialet om vi nu inte går in med att ta 100% av det här. Påverkas våra framtida lån på något vis? Är det någon som kan besvara frågan? Linnea Lindberg, varsågod. Du får gärna svara. Ja, det korta svaret är nej. Det har inte påverkat, ska inte påverka hur vi får låna pengar. Andreas From, varsågod.
Presidie, ledamöter, åhörare, media. Nej, precis. Linnea har ju helt rätt i det hon säger. Det här är en frivillig insats. Margareta Johansson, varsågod. Jag har en kommentar till i det här sammanhanget. Det handlar ju om att eftersom vi inte har någon informationsbit i förväg så är det ju så att vi som inte sitter i något annat och har fått oss tilldelat det förut kommer ju hädanefter då att ta upp såna här frågor på fullmäktige, och då kanske det skulle finnas ekonomer och andra med. Andreas Frohn, varsågod. Tack för ordet. Det är ju så här att du har ju också från ditt parti ledamöter som sitter i kommunstyrelsen. Så att det hade funnits gott om information om du hade velat därifrån, ditt eget parti. Diskussionen är avslutad. Margareta Johansson, återigen, varsågod. Tack för ordet. Ja, det kan du väl hålla med om, men det är inte alla gånger det alltid finns medlemmar med. Och det här vore väldigt enkelt att skriva in i protokollen. Andreas Rom, varsågod. Information är alltid bra. Och det är ganska svårt många gånger. Men nu är det så här att i den här brödtexten i ingressen så tycker jag att det tydliggörs ganska väl att det är ett erbjudande om att betala in en särskild insats. Är diskussionen avslutad? Beslutade och kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. På punkten 14, revisionsrapport, anpassnings- och effektivitetsarbete inom socialtjänsten. Kommunstyrelsen föreslår att notera informationen. Åsa, varsågod. Åsa Eriksson. Ska vi säga presidiet, åhörare, ledamöter. Jag yrkar på att vi går på revisionens förslag. Svaren känns lite luddiga som står under kommentarerna. Sen så har ju revisionen påpekat Åsele kommuns stora ekonomiska underskott 2018. Kommunens verksamhet ska ju kännetecknas av god och ekonomisk hushållning. Uppstår underskott så ska det regleras under de tre närmsta åren. Det står ju då i kommunallagen 11-12. Tack. Linnea Lindberg, varsågod. Ja, kära församling. OU beslutade då att ge uppdrag till verksamheten att följa revisionens rekommendationer. Det står också i ärendet. Så det revisionen har rekommenderat har OU redan sagt att det ska vi genomföra. Det beslutet togs precis innan sommaren. Och vi har inte fått någon återkoppling på det i OU eftersom vi bara haft ett direkt efter sommaren. Så att det som revisionen har rekommenderat kommer då hanteras i OU. Andreas Frohn, varsågod. Tackar.
Jag ville bara kommentera den här delen med balanskravsåterställningen. Det är ju faktiskt så här att fullmäktige har ju möjlighet att fatta ett annat beslut. Och det har man gjort. Jag vill bara poängtera det. Margareta Johansson, varsågod. Tack för ordet. Linnea, det finns ju med de svar som är lämnade ifrån verksamheten på de där punkterna. Men jag saknar en sak som inte finns med i det svaren. Det är angående de här effektivitetsmålen. De är ju lika viktiga som de ekonomiska målen. Och det finns inte framtaget speciellt mycket om det. Det ska gå ut till verksamheten och titta på det. Det är väldigt vagt. Jag tycker att det ska vara att det bara ska tas fram. Jag yrkar att det framkommer att det ska tas fram även effektivitetsmål. Ska tas fram. Bara en reflektion, alltså gör ni yrkanden så vill vi ha dem skriftliga för att det ska bli korrekt hela vägen. Så vi tackar för det. Det är så här att om man då läser rekommendationerna så står det i stycket eller första punkten: säkerställ att smarta mål för ekonomi och effektivitet fastställs för år 2021. Där står ju det Margareta Johansson yrkar. Så, och det har ju omsorgs- och utbildningsutskottet gett verksamheten uppdrag i att följa. Så att det är ju redan taget kan jag tycka. Däremot så har vi ett motförslag från Åsa Eriksson mot kommunstyrelsens förslag. Och Åsa Eriksson yrkar på att vi går på revisionens förslag angående revisionsrapporten anpassning och effektivitetsarbete inom socialtjänsten.
Jag vet inte riktigt hur man ska tolka det där, men jag är beredd att ställa det mot kommunstyrelsens förslag. Beslutar då kommunfullmäktige enligt Åsa Erikssons förslag? Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Voteringen begärt ska verkställas. Ja, då har vi en votering framför oss och voteringspropositionen lyder som följer. Den som röstar på Åsa Erikssons förslag röstar ja. Och den som röstar på kommunstyrelsens förslag röstar nej. Har nej vunnit så har vi röstat enligt kommunstyrelsen. Röstning. Frank Schöne. Anna Enfeldt. Sylvia Samuelsson. Åsa Eriksson. Margareta Johansson. Eva Strömberg. Noomi From Olin. Marita Hansson. Sylvia Sköne. Torsten Lundborg. Urban Lindström. Gunnel Jonsson. Birgitta Norrlänning. Andreas Krohm. Pernilla Norberg. Tommy Danielsson. Roger Jakobsson. Svante Söderqvist. Vivian Bäcklund. Ove Nordin. Birgitta Jonsson. Peter Danielsson. Sonja Wikman. Ja. Tord Dahlberg. Linnea Lindberg. Brage Sundberg. Kurt-Olof Edström. Ulla Sundberg. Paul Eriksson. Och Anders Westman. Nej. Då finner vi i presidiet att omröstningen utfallit med 12 ja och 18 nej. Är vi eniga om det? Och det innebär alltså att kommunfullmäktige har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Punkten 15 i föredragningslistan, patientsäkerhetsberättelse. Där föreslår kommunstyrelsen att notera informationen och att nya mål och strategier för 20 och 21 beslutas enligt bilagan. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Ärende 16, borgensavgift 2021. Därför
föreslår kommunstyrelsen att borgensavgift fastställs för 2020 oförändrat mot 2019 med Åselehus 0,2% och Åsele Kraft Energiverket med 0,4%. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Ärende 17, sammanträdesplan 2021. Förslaget till beslut att fastställa kommunfullmäktiges sammanträdesdagar 21 till 15 mars, 17 maj, 27 september och 22 november. Beslutar kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Ärende 18, arbetsmiljöåtgärd för skolledning. Där föreslår kommunstyrelsen att tillskjuta 150 000 från likvida medel till barn- och utbildningsram för att anställa en specialpedagog på 50% för höstterminen 2020. Anna Enfeldt, varsågod. Frågan, hörs jag? om jag har förstått det här rätt så är det bara för höstterminen vi kan godkänna det här. Och då har jag ett förslag. att vi godkänner men att det blir från vårterminen. För det kan ju vara lite svårt att få tag på någon personal nu. Vi är inne snart i oktober. Och det känns som 2 månader. Men det var bara ett, en tanke. Andreas Från, varsågod. Tack så mycket. Och vi är nog överens om att det här är bra. Att vi ska skjuta till lite här så att man får jobba med de här frågorna som man vill jobba med. Det är ju så här att vi kan ju bara besluta för det här året. Efter nyår så ska vi in i nästa års rambeslut eller tilläggsäskande. Så jag förstår vad du menar och vi tyckte ungefär likadant, men beslutet är bara möjligt för det här året, den här terminen då. Därför är det 150 000 kronor istället för 300 000 kronor som det står i texten. Beslutar då kommer vi förmärkt enligt kommunstyrelsens förslag? Svar ja. Ärende 19, motion, ansträngd ekonomisk situation. Kommunstyrelsen föreslår att avslå yrkandet om att kommunstyrelsen ger SKRs analysgrupp uppdraget att se över kommunens organisation. Torsten Lundborg, varsågod. Vi gör ett försök igen. SKR är ju vår egen medlemsorganisation. Jag förstår inte vad vi har emot den. Vi ser ju nu att vi har en hel del genomlysningar, men en samstämmig genomlysning av hela organisationen skulle ju bli bättre än vad vi tror, för att vi skapar inga stuprör som det här gör. Och framförallt skulle det bli billigare än att vi gör en genomlysning för varje verksamhet för sig. Om vi tittar nu på delårsbokslutet som vi inte fått tagit del av heller i, som är i augusti, så verkar det som att prognosen visar på ett plus. Men vad jag förstår så är det enbart med hjälp av de pengar som regeringen har skjutit till med hjälp av Liberalerna och Centern. Vilka det sagt då?
den genomlysning som har gjorts, en del är bra och en del kan jag tycka är mindre bra. Men om vi tittar på tekniska till exempel, den genomlysning som skulle ha gjorts och som vi beslutade i fullmäktige för flera år sedan och som gjordes av den dåvarande tekniska chefen, är ju kanske bedrövlig. Det var väl ingenting av den. Det blev varken hackat eller malet. Så därför så yrkar jag på, utan större förhoppning på, att fullmäktige antar motionen. Tack. Urban Lindström, varsågod. Tack för det, ordförande, presidium, ledamöter och åhörare. Torstens linje här, jag tror jag ska spinna vidare på den. Jag är övertygad om att ifall regeringen inte var beroende av Centern och Liberalerna utan haft det i egen hand, så tror jag att vi har fått mer pengar till kommunsektorn än vad som fallet nu. Men det är en annan fråga. Man kan väl konstatera att den största delen av det förväntade överskottet som prognosen pekar på, det här rör faktiskt till våra egna beslut och vårt eget arbete i större del än de pengar som kom från staten, som Torsten påstår. Vi är på rätt väg. Vi ska fortsätta den här vägen. Skutan är vänd. Jag kan återupprepa det. Men det finns otroligt mycket jobb för att styra den här skutan i framtiden också. Jag yrkar på bifall för kommunstyrelsens förslag. Margareta Johansson, varsågod. Ja, Urban, du står här och berättar att det har vänt och att du har, att det inte är statliga medel. Så tycker jag du ska redovisa vilka ställen det har vänt på. För annars är det ju bara ord, och de orden har vi hört rätt många gånger vid det här laget. Och det är ju faktiskt lite beklämmande att ni inte kan skicka med en prognos eller det ni har sist i materialet så att alla kan få se det, så att det blir en offentlig handling. Andreas Fron, varsågod. Tack så mycket. Jag vill påminna om att vi ska ju inte diskutera delårsbokslutet här idag. Det är ju inte det ärendet handlar om egentligen. Och jag ser fram emot att ta den diskussionen på nästkommande fullmäktige. För det är precis som Urban säger. Det ljusnar. Men vi har mycket arbete kvar. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Margareta Johansson, varsågod. Ja, det var det svar vi fick på vilka bitar det är. Jag yrkar bifall till Torstens förslag. Urban Lindström, varsågod, och därefter Andreas Fro. Presidium, ledamöter och åhörare, tack för ordet igen. Jag tänkte här med en genomlysning med SKR. Om man tittar backspegeln lite grann, vilket vi behöver göra allt för mycket, men man kan väl påminnas. Det här kanske är någonting som partierna borde ha funderat på kanske under 2018. Då kanske det här var en relevant åtgärd, då man satt vid makten och kanske kunde ta de här, om att man hade några idéer själv om hur man kunde styra. Men i dagens läge, det var genomlyst 75% av verksamheterna och har resten under lupp. Och ha ett systematik där vi kommer att genomlysa verksamheter eftersom, så att vi får dem effektiva. Så är det definitivt 5/12 för den här motionen. Och därför bör den avslås. Andreas Fron, varsågod.
Tack så mycket. Ja, jag vill ytterligare kommentera det Margareta pratade om nu. Det är ju faktiskt så här att du får det låta som att du inte får någon information överhuvudtaget hur siffrorna ser ut i verksamheterna. Ni har ju faktiskt representation i utskotterna. Jag tror att varför du efterfrågar information som du anser inte har fått till dig på något sätt, det beror nog mer på strukturen i oppositionen. Tack. Linnea Lindberg, varsågod. Kära församling. Nej, men det var precis det jag tänkte säga, det Andreas menar, liksom att det senaste i OU gick vi igenom siffrorna för social och ser att kostnaden minskar ganska mycket jämfört med tidigare år. Så att vi går ju bättre ekonomiskt, det syns. Jag tänkte säga att vi har ingenting emot SKR, det är säkert jättebra analyser de kan göra. Men jag tänkte vi har satsat på ju mer djupgående analyser riktigt långt ner i organisationen. Och jag tror att det har varit bra för våran del att vi har gjort såna djupgående analyser av verksamheten. Och nu när vi har genomlyst 75% så då tycker jag att då kan vi ta de andra 25% själv också. Och skulle vi efter det fortfarande ha problem så är SKR säkert en jättebra samarbetspartner. Men just nu så tycker jag vi är ett gott arbete själv. Tack. Margareta Johansson, varsågod. Ja, det är ju så här att det är ju inte bara vi som är politiker som ska veta det här. Det är faktiskt alla medborgare. Och det vore ju inte så dumt då att när man har sammanträden så för man in såna här saker i protokollet. Det är inte helt omöjligt. Våra protokoll blir tunnare och tunnare och tunnare och tunnare. Hur ska medborgarna kunna veta och bilda sig en uppfattning om man inte sitter på dessa sammanträden? Jag bara undrar. Brage Sömber, varsågod. Ordförande och övriga ledamöter här, Margareta. Jag kan inte låta bli att säga så här. Hur ska vi göra med information? Ska vi göra som jag läste i dagens VF, information från oppositionen? Och jag tycker vi ska ta den på ett annat sätt. Andreas From, varsågod. Ja, ja, tack så mycket. Jag kan bara hålla med dig, Brage, sig. Sen den här i Folkbladet idag, så den informationen, den del som är korrekt, är ju ungefär ett år gammal. Men hur som helst, så det här delårsbokslutet är ju i princip inte färdigt än. Så att, eller det är färdigt, men det är bara någon dag gammalt. Så jag vet inte riktigt hur snabbt du vill ha ut information. Vi har ett AU den 6 oktober. Och då kommer informationen att finnas. Nu har vi en ledamot utanför den här lokalen, så vi väntar på in henne innan vi röstar. Thank you.
Då röstar vi. Beslutar då kommunfullmäktige enligt Torsten Lundborgs yrkande att fullmäktige antar motionen. Beslutar fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag. Finner jag att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Jag hörde det. Det är lugnt. Jag behöver inte kvittera på en gång inte. Voteringen alltså begärd och ska verkställas. Och då lyder den som följer. Den som röstar på Torsten Lundborg röstar ja. Den som röstar på kommunstyrelsen röstar nej. Och vinner då nej så har vi röstat enligt kommunstyrelsens förslag. Votering. Frank Schöne. Ja. Anna Enfeldt. Sylvia Samuelsson. Åsa Eriksson. Margareta Johansson. Eva Strömberg. Nomi Fromnolin. Marita Hansson. Sylvia Schöne. Torsten Lundborg. Urban Lindström. Gunnel Jonsson. Birgitta Norrlänning. Andreas Frohm. Pernilla Norberg. Tommy Danielsson. Roger Jakobsson. Svante Söderqvist. Vivian Bäcklund. Ove Nordin. Birgitta Jonsson. Peter Danielsson. Sonja Wikman. Tord Dahlberg. Linnea Lindberg. Voteringspropositionen var alltså den som bifaller Torsten Lundborgs förslag röstar ja och den som bifaller kommunstyrelsens förslag röstar nej. Brage Sundberg. Kurt-Olof Edström. Ulla Sundberg. Paul Eriksson. Och Anders Westman. Slut. Ja, presidiet finner att även den här omröstningen har slutat med 12 ja, 18 nej och att vi har bifallit kommunstyrelsens förslag. Är vi eniga om det i räknarna? Ja, tack. Ärende 20 utgår alltså eftersom Jim Danielsson inte är på plats. På ärende 21, medborgarförslag, cykelväg till Stamsjön. Förslaget till beslut att medborgarförslaget får ställas att uppdra till kommunstyrelsen att utreda ärendet. Urban Lindström, varsågod. Tack, presidium. I andra att-satsen tänk att vi kunde göra en redaktionell ändring att bereda och besluta. Ja, ni har hört Urban Lindströms förslag. Kan vi då gå enligt kommunstyrelsens förslag att det får ställas och det får du göra naturligtvis och att uppdra till kommunstyrelsen att bereda och besluta i detta ärende. Jag har ju sagt att vi tar de två besluten efter, alltså tillsammans naturligtvis. Medborgarslaget förslaget får ställas. Och det är ju rätt ganska klart eftersom vi tar upp det som en fråga nu och ska ta ett beslut om det, eller hur?
och så att uppdra till kommunstyrelsen att bereda och besluta i ärendet. Kan vi besluta enligt de två att-satserna? Ja. Då har vi ärende 22, medborgarförslag inhägnad hundpark. Då frågar jag kommunfullmäktige om vi kan förfara i samma form. Att besluta att medborgarförslaget får ställas och att uppdra till kommunstyrelsen att bereda och besluta i ärendet. Margareta Johansson, varsågod. Ärade åhörare. Att i såna här saker som påverkar alla andra, även vi som inte sitter här, även om det utreds, så är det ju många delar som ska utredas, speciellt då det gäller hundar. Så tycker jag att det är en fullmäktigefråga. Så jag tycker inte att det ska beslutas i KS. Och jag yrkar på att det ska stå kvar det som står. Urban Lindström, varsågod. Tack, ordförande. Anledningen till det vi vill ändra till, det är att få en snabbare och smidigare hantering. Allt för medborgarna. Om vi ska dra det här en vända till, först ska kommunstyrelsen utredande. Sen ska vi invänta ett fullmäktige där vi ska ta del av utredningen. Så ska vi ge kommunstyrelsen uppdrag att besluta och utföra någonting. Det är ju en onödig administration som tar för lång tid. För att göra ett snabbt beslut så att medborgarna blir nöjd, så då bör vi förfara på det här sättet. Tack. Margareta, varsågod. Margareta Johansson. Ja, det är en bra motivering. Men nu kommer vintern och det ska grävas ner stängsel och grejer. Det hinner vi innan det blir vår. Diskussionen är avslutad. Urban Lindström, varsågod. Tack, ordförande. Jag tänkte om vi ska börja liksom vänta in vintern i alla frågor, då kommer det bli väldigt jobbiga handläggningstider på alla ärenden framöver. Tack. Är diskussionen avslutad nu? Står du kvar vid ditt yrkande, Margareta? Då har vi alltså Margareta Johanssons förslag att skrivningen, ja, du har ju sagt vad du menar, att det ska stå det som står i kommunstyrelsens, eller det som står som förslag till beslut. Och så har vi Urban Lindströms yrkande att vi lägger till eller ändrar att sats 2 att uppdra till kommunstyrelsen att bereda och besluta i ärendet. Är det rätt uppfattat? Beslutar då kommunfullmäktige enligt Margareta Johanssons förslag? Beslutar då kommunfullmäktige enligt Urban Lindströms förslag till förändring av det förslagna beslutet? Sa jag. 23. En liknande hantering. Kan vi göra enligt det tidigare ändrade besluten i de föregående två att-satsernas sista att-sats att kommunstyrelsen får bereda och besluta i ärendet och att först och främst att medborgarförslaget får ställas? Så ja. Har vi en punkt kvar och det var den här enkla frågan om återsökning av pandemi. Kostnader. Jag kan läsa den. Enkel fråga. Regeringen har beslutat att kommuner och regioner ska få återsöka för extra kostnader som uppstått på grund av covid-19-pandemin. Detta skulle vara ansökt senast 31 augusti. Enligt massmedia ska Åsele ha ansökt om drygt 1 miljon kronor. Dorotea ansökt om över 8 miljoner kronor.
Min fråga utifrån detta blir: vilka extra kostnader på grund av covid-19 har Åsele kommun återsökt? 2020-09-28, Margareta Johansson. Vem vill du ska svara på det här? Du har inte angett det. Det var trevligt att höra, men vilken vill du ska svara på det här då? Okej, varsågod Andreas Fro. Ja, som kommunstyrelseordförande så är det väl jag kanske som ska svara på den här då. Och det gör jag så gärna. Det är ju så här att vad andra kommuner har sökt för, det får stå för dem. Det vi har ansökt för, det är ju drygt 1 miljon kronor. Och det är ju tillsammans verksamheterna som har sammanställt den kostnaden som vi har haft för det här. Den extra kostnaden ska jag säga. Det är det vi har återsökt och det är drygt 1 miljon kronor. Margareta Johansson, varsågod. Ja, ordförande, det var ett väldigt fattigt svar. Jag frågar vad, och vad, för att det måste ju kunna sägas, man fick ju söka i många olika sammanhang och jag ville veta vad. Andreas Fron, varsågod. Ja, alltså nu är det så här att nu är du inne på ren verksamhetsfråga. Det här har verksamheterna sammanställt och återsökt utan politisk inblandning. Sen är det också så här att det finns inte riktigt klara riktlinjer för vad man får återsöka och inte. Så det finns ju naturligtvis ett visst tolkningsutrymme. Men verksamheterna har gjort den här tolkningen. Tack. Margareta Johansson, varsågod. Jag kan inte se att en verksamhetsfråga då det handlar om pengar, miljoner, och vi går back. Det är faktiskt rätt så långt ifrån att det är en verksamhetsfråga. Alla ärenden av större vikt ska upp på fullmäktige. Vi har ett klarläggande kanske i som har sökts av Nils-Petter Grenholm. Varsågod. Nej, men jag kan väl bara flika in. Nu är det verksamheterna, precis som man säger, så är det verksamheterna som tar upp de kostnader vi har haft. Och det handlar ju om allt ifrån materialkostnader, det kan vara arbetshandskar, skydd, visir med mera, till den tid som vi har lagt ner, alltså tjänstepersoner och inblandade personer i verksamheterna på denna covid. Det vi har skapat avdelningar och avdelning för att vi ska kunna ta emot och sådär, kostnader som är nedlagt på det. Så egentligen vi har samlat alla kostnader på ett speciellt kostnadsställe löpande. Och det är det som vi återredovisar idag. Och det är lite mer än 1 miljon, nu kan inte exakta summa, men inte bara en, utan kanske närmare 1,5, lite över det också. 1,7 som det är på nu. Och det kommer ju att komma också ett tillsökningstillfälle, tror jag. Vi ska stämma av det här igen så att vi får med allting. Sen precis som hon säger så Doroteas 8 miljoner, det får ju de svara för själva vad de återsökt. Men det är viktigt att vi som kommun också återsöker det vi har haft, de kostnaderna. Det ligger ju i vårat ansvar som gentemot Sverige som land också. Andreas Fromma hade vinkat, men vill du? Nej. Margareta Johansson, varsågod. Ja, ordförande, måste jag ju konstatera att verksamheter som har gått väldigt på knä, de har ju naturligtvis
kostat extra, det är återsökt. Men verksamheter som inte har haft så mycket verksamhet i olika enheter i kommunen, de har inte minskat på personalet, Jota. De har inte, och man har ju kunnat permitterat folk, och de har inte lidit någon skada ekonomiskt av det. För de har ju fått en lön de ska ha. Men sånt har vi alltså inte återsökt. Tack för informationen. Vad jag förstår så har vi möjlighet att söka senare också. Så det här är liksom första ansökan som vi gjort. Det kommer säkert mer möjligheter framöver. För det här var det till 31 augusti, ja. Så att det kommer finnas möjlighet att söka mer pengar framöver. Sylvia Samuelsson, varsågod. Helt rätt. Du får inga inlägg lägga, Sylvia. Nej, jag tackar för att jag fick röra på mig. Tack ska du ha. Tack för upplysningen. Dåligt av mig. Är ni slutdiskuterade, om vi säger så? Ni två som ska diskutera. I och med det så noterar vi den här frågan, att den är diskuterad. Och förklara kommunfullmäktige mötet. Nej, den fick du inte ta upp. Den sa jag från början. Du får inte ta upp den. Jag förklarar mötet avslutat.